Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Förlust med 2-1 mot Trenčín, hur går känslorna nu? Naturligtvis väldigt besvikna över både resultatet och prestationen. Vi borde kunna prestera bättre än så här och det känns som att hade vi gjort en bra insats så hade vi kunnat ta oss vidare härifrån. Men vi är naturligtvis väldigt besvikna. Vad är det som gör att ni inte kommer upp kanske i normal standard? Svårt att svara på. Det finns inga bortförklaringar. Vi borde kunna prestera bättre. Punkt slut egentligen. Jag har ingen bra förklaring till varför vi inte kommer upp i nivå. Uttåg ur Europa League. Hur är känslorna just nu? Nej, det är jättetungt. Det är för dåligt. Eller, alla ska veta att vi faktiskt möter en bra motståndare som håller ett bra internationellt snitt. Men ändå på den nivån som borde göra att vi ska kunna ta dem. Men det är det klassiska. Jag vill inte ens säga det. Det där med att hade vi bara satt våra chanser och allt det där snacket och sen inte gjort lite misstag och så. Men det är det. Nu sa jag det i alla fall. Jag ska inte säga det igen. Nej, men det är det som gäller internationellt. Håll tätt bakåt och tryck in något framåt. Släpper vi in 2 på bortaplan, nu är det svårt. Men vi gjorde det ändå. Det blev match i slutet i alla fall på grund av Philips mål. Och jag tycker vi har flera spelare som ändå gör det jävligt bra. Philip kämpar på. Pontus håller ju internationellt snitt och det blir helt annat spel så sett med han. Och Byrstam gör det jävligt bra. Och alltså vi hade kunnat gå vidare, men nu åker vi ut och det är för jävligt. Vi hade velat göra något mer för våra fans och för oss själva och för klubbverket. Men det känns för jävligt att stå här nu och behöva säga allt detta som man inte hade velat säga. Liksom.